Tjena, Mr. Nature här igen. Idag tänkte jag prata om tre steg för att bli framgångsrik. De här tre stegen fungerar för alla människor. Steg 1. Bli av med sin rädsla. Detta steg är mycket lättare sagt än gjort. Men det är egentligen ganska simpelt, men ändå ganska svårt att utföra. Till exempel när man är barn, då har man knappt någon rädsla om framtiden och sånt. Och då har man väldigt stora drömmar om framtiden. Man vill bli astronaut och sådana saker. Sen börjar man växa upp, så börjar folk säga åt en att man ska vara realistisk. Det är då det börjar skita sig. Man ska inte vara rädd för att satsa. Man ska våga göra saker. Rädsla är det som håller oss nere. Ingen ska kunna säga att du kommer inte lyckas, du kommer inte göra det. Även om det är någon människa eller din hjärna som försöker säga det. Det enda sättet att bli av med rädslan är att bara göra det du är rädd för. Och bara fortsätta vara rädd, men göra det ändå. Det är ganska simpelt. Och om alla människor börjar följa det här, så lovar jag att ni kommer lyckas bättre i livet. Så steg 1 handlar egentligen bara om att sluta låta rädsla påverka dina beslut. Det är ganska simpelt faktiskt. Steg 2. Sluta bry sig om vad folk tycker om dig. Det är också lättare sagt än gjort. Och med det så menar inte jag att sluta vara trevlig i en situation där du skulle kunna gynna dig när du ska på arbetsintervju eller något. Jag menar bara, låt inte någon människas åsikt påverka dina beslut i ditt liv. Sluta bry dig om vad folk tänker. Gör vad du vill och inte vad andra människor vill att du ska göra. Och om någon tycker att dina mål är orealistiska, då är det bara bra. För om folk skrattar och säger att det är orealistiskt, det betyder bara att du har stora mål. Låt inte någon människa säga till dig att du inte kan. Sluta bry dig om vad alla tycker och bara gör det. Skit i rädslor, skit i folks åsikter. Det är bara att göra. Och det värsta som händer är att du misslyckas och så får du försöka igen. Så steg 2 handlar egentligen bara om att sluta bry dig om människors åsikter. Sluta låta dem påverka dina beslut du tar i ditt liv. Det tredje steget är att aldrig ge upp. Alla de här tre stegen har med varandra att göra. För att aldrig ge upp behöver man sluta tveka och sluta vara rädd. Och sluta bry sig om folks åsikter. Det enda du kan göra är att försöka fortsätta kötta med ditt mål, med din dröm. Utan rädsla, utan att ändra din åsikt på grund av andras åsikter. Och aldrig ge upp. Det är väl det absolut viktigaste egentligen. Först bara satsa och sen sluta aldrig. Bara fortsätt mata. Alltså ge aldrig upp på ditt mål, så lovar jag att du lyckas till slut. Om du verkligen brinner för ditt mål, så lovar jag att du lyckas till slut om du aldrig ger upp. Har du inte hittat ditt syfte i livet riktigt, då skulle jag rekommendera att göra det jag gjorde när jag var yngre. Jag jobbade några månader, sparade alla pengar. Sen reste jag runt världen och bara utforskade olika kulturer och länder och sånt. För att hitta det jag brinner för. Det tog några år, men till slut hittar man det, jag lovar. Och det här är mitt tips till dig som inte har hittat ditt syfte och ska följa de här stegen. Att res först, hitta ditt syfte, sen följer de här tre stegen och så kommer du lyckas skitbra i livet. Jag lovar. Ha det bäst. Peace out.